Jaha, välkomna, välkomna återigen till familjen Törngren. Så att i helgen så har jag och äldsta sonen Anton och Abel varit i Arvidsjaur. Jag har hälsat på en av mina bästa vänner, David, som bor där. Och Abel har hälsat på sin mamma och sådär. Så vi var, ja, vi var där en sväng och roade oss. Och jag tänkte att ni skulle få följa med och titta lite vad vi har gjort. Sådär. Blir det här avsnittet. Så häng med här så får ni se vad man gör i Arvidsjaur och i Akkare. Då var vi i Glommersträsk. Då är man ju nästan framme i Arvidsjaur. Så ja, så här ser det ut i Glommersträsk, eller Glommers som man säger. Ja, det blir Glommers. Ja. När man är här på vintern, då brukar det här vara som gränsen där det bara blir riktigt mycket snö. Man liksom kommer till Glommers då. Yes. Då kommer det mycket mer snö än vad det var lite mer. Men det är ju en stund bort. Men ja, närmar vi oss. Närmar vi oss Arvidsjaur. Så här. Ses vi på en stund då. Ja, då var vi inne i Arvidsjaur, eller alldeles snart. Där ser vi liksom. Nej, vi är Arvidsjaur. Början, om man kan säga. Så vi ska ju också lite mer till sen, men vi ska in i djupaste urskogen till Akkavare. Där min kompis David då bor. Så vi ska släppa av Abel här först hos sin mamma. Som bor här i centrala Arvidsjaur. Sen ska vi som sagt ut i urskogen. Så ni ska få följa med på det också. Vi ses på en stund. Ja, då var vi framme i Akkavare. Här har vi Davids hus. Så nu ska vi knacka på här och se. Vi ska få med oss alla grejer. Nu ska vi in och hallera och skrik och leva om. Så att David och hans ömma moder och fader blir glad när vi kommer. Ska vi se här. Har vi inte varit här på flera månader. Har vi en väldigt speciell relation med David och hans föräldrar, så att jag ska se om vi kan få till en bra video här i helgen. Jag tror vi bara stampar rakt in och lever fan, så ska vi se. Ja, hallå! Hallå! Var ska jag hamna? Hallå! Var säger jag? Hallå! Hallå! Ja, titta, har vi David. Hej! Hej! Här är alltså min kompis David. Nu är du med i min kanal här, David. Hej David, ska du säga något? Hej Anton! Ja, där har vi Sture. Hit ska vi få se. Hej Sture! Hej! Ja, är det bra? Men ingen kärring har vi hemma. Är hon borta? Hon jobbar. Hon jobbar, ja. Den är hon ska vara på. Ser som är fest till klockan 8. Sen ska du jobba. Just det. Ja, då får vi träffa Marita sen. Kan ni få träffa henne? Det får vi dit. Ja, men nu ska vi äta så vi ses på en stund. Så där är jag. Nu sitter vi här ute i bodan. I Akkavare. Det är så att David här, min kompis, han bor ju då ute i en boda. På tomten i Akkavare. Så det är så här vi hänger hela tiden när vi är i Arvidsjaur. Jag hade tänkt att jag skulle intervjua och surma som är Davids mamma Marita, som är hemskt rolig och surver och håller på med. Men hon blåvägrar att vara på video, och det måste man ju ändå respektera. Så att det blev ingen intervjuning av Marita, men vi sitter här i bodan. Vi har ju bunkrat upp här med Quick, som är sockervitt godis, som jag inte har hittat i Arvidsjaur, så det har jag faktiskt burit med mig på nu. Och en hel del sockerfri monster. Och lite kaffe. Och så, där. Och så sitter vi här i bolan. Rakt upp och ner. Från morgon till kväll. Och bara snacka strunt. Det kommer väl säkert bli någon liten sightseeing-tur. Och vi ska fara åt Eva och äta god mat och sådär. Så att här kommer det bli trevligt här i helgen. Vi ska nog bara med sova och hänga tandkött. Ja. David ska bygga på sin verkstad han håller på här ute. Han är ju där riktig kar. Nej, det är inte. Ska du säga något roligt, David?
Helt annat att sitta bak hem. Just det. Just det. Mm. Hej, ständig diskussion som ska sitta fram. Ja. Och än så länge så Anton fått sitta ganska mycket bak. Aj, nu gör det med. Aj. Sluta. Vi får se när vi ska hem till Lyckan. Aj. Nu tappar jag vägen. Så där, han tar ill med. Aj. Ja, men det, vi ses en stund då. Sluta. Hej. Vad nu ska vi göra? Hur ska vi bryta? Nej, med fötterna. Nej. Ja, nu ska vi filma den kanalen när ni bryter armen. Nej, jag kommer inte. Jag kommer förbi. Nej. Då går ni filma. För jag ska snitta dig även. Jag ska pissa på dig. Stid jag för att ni ska filma. Du ska sluta filma. Oj! Ja, men okej, vi återkommer på en stund. Nej. Hej. Jag tror egentligen du är starkare i vänster. Men vad ska du då säga? Du ska dra så. Kolla så här och så slita mot det. Och så får du röra armbågen lite grann. Så du håller ganska högt. Och så prova att komma ihåg och stanna dig där. Vänta. Håll ihop avstånden lite grann. Är bättre att alltså, sitta med så här på oss lite? Kraftigt bättre. Jag har bättre att vara nära. Ah. Ja, då var vi alltså här i Arvidsjaur och nu är vi hos Eva och ska äta lite mat. Och det var ju länge sedan jag hade något matklipp på kanalen. Så att här kommer då ett sådant. Jag har fått många frågor på kanalen om jag fortfarande äter enligt LCHF. Och det gör jag ish efter 2,5 år. Så ja, jag undviker alla former av kolhydrater, alla stora kolhydratkällor. Annars så äter jag väl det mesta. Jag äter helt enkelt inte potatis, ris, pasta, bröd och sånt till. Men annars äter jag det mesta. Och nu är vi då här i Arvidsjaur hos Eva som jag sa. Och äter riktig lyxmat. Som passar väldigt bra för mig också. Så ni ska få se här vad gott Eva har kokat ihop. Jag alltså har inte haft ett finger med här i spelet kan jag säga den här gången. Men ni ska få se på god maten så att säga. Här har vi då alltså en älgstek. Det är ju väldigt... norrländskt, mycket, mycket god älgstek. Till den har vi ju alltså en herrans massa såser. Det är ju en typ skysås. Och 4 olika svampsåser. Olika svampar som Eva har varit i svampskogen och plockat. Och sen hade vi ju något väldigt intressant. Nu ska vi se. Här har vi rönnbärsgelé. Och här picklade granskott. Fruktansvärt gott. Så. Och här har vi kakan då. Eva. Så har vi David då. Anton här. Jo. Det här var riktigt gott. Och passar bra när man äter lågkolhydrat. Jag skippar bara pommes fritesen helt enkelt. Så det är en liten uppdatering här från Arvidsjaur. Så ses vi senare. Hej. Ja, nu är vi ute på en liten sightseeing. Det brukar vi göra när vi är i Akkavare och Arvidsjaur. Vi sitter i bilen och sen åker vi runt så här och tittar på saker. David kör i bilen då. Så åkte runt och titt. Nu är vi bak i berget i Akkavare. Det här är speciellt. Det här är speciellt. Jo. Och Anton han sitter ju. Ja, hemskt roligt och tycker att det är hemskt spännande. Han sitter bak och är förväntansfull. Jo, han får ju sitta bak. Hej, väldigt viktigt att du poängterade. Ja, får inte sitta fram med de stora killarna. Aj. Nu gör han Hilmi. Aj. Ja. Sådär. Nej, men så här kan en sightseeing till. Aj! Se det nog där bakifrån, Anton. Ja. Ska vi se vars
vi hitta. Nu då? Ja, var ska du? Ja, men titta här. Hittar du en liten väg? De vet aldrig var man hamnar när man är ute och åker med en dag. Nej. Vi ser. Ja. Det är alltså mitt i ingenstans. I Arvidsjaurs skove. Han blir nästan lite rädd. Det kan komma böa och skrämta och vittra och man vet inte.